När vi spelade in den här, då spelade Janne Bengtsson flöjt. Men Janne Bengtsson kunde inte vara här idag. Och därför spelar jag Csaba fiol. Jag kan också redan nu nämna att Leif här, det är den där människan. Han har jobbat häcken av sig för att få ihop hela denna produktion. Och vi har haft otroligt täta kontakter. Sådär en 6-7 telefonsamtal om dagen. Ja, jag blev jätteless på det. Men det är jättebra. Leif. Så här ska du göra.